tänkte att ge lite sina hejer på kinesiska pinnar. De kan faktiskt äta mat med dem också, inte bara spela. Det får ni visa också i filmen. Mm. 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 Jag filmar på minnen. Jag filmar. Nej. Ah! Då. Vänta då, var det något snart? Igår körde igår. Oh. Nej! Alltså, de här barnen skulle ju svälta ihjäl om de skulle äta med pinnar jämt alltså. De äter inte med pinnar.